Var inte det 12 nyss? Vad är här? Hej, hej! 47. Vänta, vänta, låt mig snipa först. Skjut inte. Jag var säker att jag kan snipa. Buggebomb, buggebomb. Fuck, jag skulle låta dig snipa, bro. Jag skulle låta dig snipa, valla. Jag skulle låta dig snipa, bro. Förlåt mig, jag är för bra, alltså. Jag måste bara få en snipa och de stod still också. Jag kan inte hantera, jag kan inte hantera, jag är för bra. Ibbe. Jag är ledsen. Nej, bro, jag... Tyvärr, det här är något jag kan absolut inte förlåta, man. Sorry. Vi går upp igen, vi måste gå upp igen. Ej, har du minishits? Bättre att ha... Har du minishits eller... Du har medkits. Du har medkits, jag lämnar mina bandage. Ja, jag har medkits. Det... Ja. Har du full trä? Ja. Ja, men jävla då. Kom. Jag stängde buggebomb. Fett long range. Eller typ så här ganska långt ifrån. Fuck. Spela, nästa gång, om du är så där, bara låt mig skjuta först. Du kommer få en skjuta elimination. Sniper, för du vet, jag svär, jag måste bara få en fucking sniper kill till, bro. Okay? Ja, men... Och dagen är snart över. Ja, men right, just det, men... Jag blir pissed, man, jag blir pissed. Southeast. De blir attackerade. Ah, jag ser det, bossen av bow, jag är blind. Oh shit, här. Ej, ska jag grenadlauncha? Kolla min vinkel här, Ibbe, kolla min vinkel. Skit nice. Han är under, ser du? Han springer, ser han som springer. Han springer mot mig alltså. Ser du här? 152. Vänta. Jag kan snipa han, du! Vart är han? 147, jag har kunnat snipa han i 10 år. Han står still, kom igen. Vart är han? Kom upp hit! Där, oh my god, oh my god. Jag kunde dödat båda, jag kunde... Åh, okay, jag gjorde bara 100 damage. Sås, jag fick fall damage. Ey, jag ska... Ey, kom in, jag ska bara hitta mig själv. Bara spamma. Jag har inte så mycket kvar alltså. Ey, jag har 20, kom in. Skybase! Det ska jag besiva. Ja, jag såg. Vänta. Vi tar dem sen. Nej, okej, jag tar dem nu. Ah, oh, yes, nu fick jag äntligen snipe skills, man. Jag tror du fick han som ramlade ner. Har du medkit? Det är borta. Har du mer rocket? Shit, fuck, du sniper bra. Jag har knock en. Jag knock en av dem, Ibe. Fortsätt. Nu är folk här nära också. Har du rocket? Nej, de... Va? Jag har rocket. Ey! Det är 2v2, det är de där uppe. Ja, bra. Jag tar mina rocket, Ja, jag har shield här. Ja, kan jag få... Jag hörde dig, wallah, jag hörde dig. Skybase, tror du de blivit fuckade eller vadå? Jag sköt ner dem, sa jag. Jaha. Ey, de springer! 137. Jag såg. Jag tror det är en kill här. Ey, ser du, han försöker snipa. Ey, de är två stycken alltså. Nej, vi går in mot cirkeln, kom. Spamma mig. Jag fick fall damage! Åh, nej. Dun. Jag bandagear nu, okej? Okay? Om inte du kan slänga ner medkits. Jag skiter i att bandagear. Vet du ens vart jag är? Du pushar abo, Ibe. Fuck, hur kunde jag missa, man? Hur kunde jag fucking missa? RPG,
FN. Jätte badly. Är han med kostymen träffad alltså med sniper? Han bomb då pushar. Ni spammar också. Ni spammar, jag spammar, ha? Mhm. Om cirkeln. Vänster, vänster, där. De är nere på marken. Ja, jag så jag fick en, let's go! Kasta, kasta, let's go! Jag vill bara finish honom. Vad kan skapis, typ. Jag bara råka liksom, du vet. Förklättning! Jag headshot, asså! Alltså, jag tar fram min skör och bara tappar han i huvudet.